jag börjar misstänka att min, om man tänker på det här, vad det kan ha för konsekvenser, att min man faktiskt är otrogen. För han vägrar ju ha mobil. Han har en sån här fast telefon med en jädrigt lång skarvsladd. Men har du provat att följa sladden då? Ja. Ja. Den leder in i ett jack. Ja. Är det där jag måste säga? Ja. Ja.